Ja, klubbmärket ska ju som grund vara någonting som varje medlem är stolt att bära. Och det är ju förknippat med vår verksamhet och vår värdegrund. Men klubbmärket blir ju också vårt varumärke. Och då tänker vi sponsorer och när vi är och representerar oss själva på tävlingar eller vid träning eller vid större evenemang. Hockeyn kan också vara ett varumärke. Att det är en utslagsgivande sport, att den är väldigt kostsam och den är svår och ställer mycket krav på föräldrar och på ledare. Det har hockeyn som ett negativt varumärke. Teg, vi försöker precis vända på den här trenden och säga att Teg Sportklubb det är en förening för alla som älskar ishockey. Och det behöver inte vara alla de här kraven och det ska inte heller behöva kosta enormt mycket pengar. Sen så tar det också tid i det här systematiska arbetet att nå hela vägen fram. Men vår vision är just den att Tegs hockey, det ska vara det bästa som finns och det är till för alla som älskar hockey. Och då menar vi alla. Nu, Idrott Online har ju gett oss den möjligheten att vi efter varje tävling eller evenemang kan göra egna artiklar. Alltså föräldrar skriver artiklar. Och nu när vi har den rollen, då är det mycket lättare att ta kontakt med tidningar och media för att få ut informationen. Vi skriver våra artiklar, vi skickar dem till, i det här fallet VK och VF, kanske lokala tv-bolag. Och sen kan vi då referera till hemsidan. Och då kan de hitta mer matnyttigt så de kan bygga sina artiklar på. Så där är Idrott Online ett verktyg. Ja. Jag har som kassör och även våra tränare har inga sidoordnade system. Utan all e-mail idag sker med hjälp av utskick från Idrott Online. Det kan ju vara så här att igår hade vi en träning. Vi fick en ny medlem. Eller två eller tre. De medlemmarna måste ju snabbt ha information om vår dagliga verksamhet, om kommande tävlingar, kommande träningar, och allt står ju inte på hemsidan alltid eller kommer inte ut snabbt nog, och e-mail är ju ett sätt, och där är det viktigt att man inte har sidoordnade system. Ja, vi har sagt så här, vi har gjort ett litet dokument och det slutar med, så tycker jag, ganska bra. Det här är vårt bidrag till ett bättre samhälle. Och så beskriver vi hur vår idrott ser ut, vad som är unikt med friidrott. För det handlar ju också om att marknadsföra sig. Och ska man marknadsföra sig ska man ju vara unik på något sätt. Så vad är det unika med friidrott? Särskilt kanske i relation till bollspel som lockar så mycket ungdomar idag. Men också vad är unikt med friidrott i IFK Umeå? Jag tyckte det var så kul när vi hade fått det här dokumentet klart. Så sa den personen hos oss som jobbar mest med ekonomifrågor. Sa han, precis det här är det jag behöver när jag ska ut i näringslivet. För att ska jag kunna berätta om vad vi håller på med måste jag presentera någonting som näringslivet vill ställa upp på när vi är det då sponsorsverksamhet. Men sen mot sponsorer till exempel så handlar det om att bjuda in dem till träffar eller ja, men relationer, alltså möten. Att hitta mötesplatser och sen om det är att man kommer till dem eller att man bjuder in dem hit för att de ska få veta mer om föreningen. Men det handlar om kommunikation och information. Och det jag tror att man tappar bort lite grann, det är ju att det är ju faktiskt de aktiva i första hand som är de bästa marknadsförarna. Vi jobbar ju rätt mycket med sociala medier i Nordsvenska volleybollförbundet i alla fall. Och har fått med, ganska många av föreningarna är med och har egna sidor och så. Men sen ska vi komma ihåg att alla är ju inte med där, så vanlig mail och så jobbar vi ju också med. Är det något särskilt, har du något tips eller någonting man kan tänka på just när man ska kommunicera utåt? Det är ju dels att vara uthållig. Att man måste ju tala om vad man gör och man måste göra det om och om igen. Och inte bli besviken om media inte dyker upp på det man tyckte var så utmärkt bra som man har lagt ner mycket tid på. Kommunicera på ett positivt sätt. Alltid försöka hålla fram det som är bra. Sen är det kul med sociala medier att det börjar ju snart ersätta nästan pressmeddelanden, känns det som. Att plötsligt dyker media upp för att de har sett eller hört. Och det har ju förändrats på några år tycker jag. Och det är roligt att det är så.